We don't even try, not at all. Alltså jag börjar älska den här overkiren. I wear it every single day right now. Nej, gud. Hold on. Okej, okej. Hey there, cotton candy princess. Idag är det precis en vecka sedan när jag spelade in där, som jag flyttade till USA. Därför hade jag tänkt göra en Q&A om hur det är att bo i USA nu efter en veckas tid, vad jag har upplevt nu i en vecka. Och det är ju inte alls en lång tid. Det är ju inte alls en lång tid, så att det är liksom, ja men det är det jag upplever nu, så här första intryck och lite sånt där. Jag tänkte göra lite så här olika, om ni tycker att det är tråkigt, lite så här updates after month, after year, bla bla bla. Om ni vill ha så får ni jättegärna så här kommentera, för att I will do anything you guys wanna see. Jag la ut en mail på Instagram och bad er ställa frågor. Oj, bra att ni kan se. Jag bad er ställa frågor till mig nu, så jag tänkte svara på några frågor. Och ja, let's go. Har du börjat skolan? I nuläget, nej. Men när ni ser den här videon, ja. Har du lärt känna någon i skolan? Ja. Alltså i USA är det mycket mer annorlunda. Man gör mycket mer aktiviteter och sånt där. Så jag har gått på en fotbollsmatch med mina kompisar. Jag har varit på en volleybollmatch med mina kompisar. Och ja, man träffar jättemånga. Och jag träffar jättemånga nu innan skolan börjar. Så att det känns mycket bättre. Inte för att jag var så himla nervös innan. Men alltså det känns mycket bättre att rulla in på skolan och känna några i alla fall. Så ja. Hur är vädret? Ja, jag bor ju i Michigan, i the UP, i the Upper Peninsula. Det är asvarmt, honey. Det är typ 30 grader på dagen och alltså, det är så jävla varmt. Men jag klagar inte. I fucking love good weather. Still, it's fucking hot. Kan man skicka post till dig? I nuläget, nej. Men jag tänker på att öppna en postbox här i the US. So let me know what you guys think of that. Något negativt med flytten? Lätt tidsskillnaden. Jesus. Det är typ 7-6 timmar från där jag bor. Och alltså från Sverige. Och det är så jävla jobbigt, för jag kan inte prata med mina kompisar på kvällen. För att då är det mitt i natten för dem. För vi är efter i tiden. Alltid när jag periskopar på eftermiddagen så är det jättesent på kvällen för er. Och det suger. Men det som är positivt är att när jag vaknar så kan jag bara så här öppna, så är det som en morgontidning för mig. För då kan jag bara scroll through my social medias. Och så är det så här. Allt är uppdaterat, ingenting är så här. För att jag hatar när det ingenting är uppdaterat på sociala medier. It's driving me crazy. Så ja. Finns det några affärer där du bor? Ja, inte klädaffärer. Och det är därför jag online shoppar så himla mycket nu. Not complain. Jag beställde typ 3 paket senast i förrgår, så. Men alltså sminkaffärer finns det. Det finns Ulta. Men inga klädaffärer. Och min that sucks. Men det är tur att man kan beställa Muna. Vad har du svårast att anpassa dig till? Alltså det är absolut typ rutinerna. Alltså att de sportar väldigt mycket efter skolan. Och de så här, ja men mellan klasserna har man typ 3 minuter på sig att gå från en klass till den andra. Och i alla fall på min skola har det inte varit så. Och sen att man inte duschar efter gympan. Alltså det är ett måste. Sen typ, alltså de gör så mycket annorlunda grejer från det man gör här, alltså inte här, alltså hemma i Sverige. Någonting som jag märkt jättemycket skillnad på är att de är så mycket, alltså välkomnande. Alltså när jag kom till volleybollmatchen för första gången, då var det en tjej som bara kom fram till mig och bara hej, typ så började prata med mig. Och hon bara, ja, alltså jag hade redan pratat med hon lite grann. Alltså jag hade redan sagt mitt namn och vi hade hälsat sådär på cross country practice. Men hon gick fram till mig och frågade om jag ville sitta med hon och hennes kompisar. Så att de är så himla mycket mer välkomna i Sverige, där man bara really bitch. Så det är något jag märkt. Hur känns nu? Just nu så känns det mycket mycket bättre från det jag kom hit först. För att när vi kom hit först så var huset så himla tomt. Och allt var alltså såhär nytt. Och jag tyckte det var jätteläskigt att sova i huset. För att det var såhär, jag kände typ inte riktigt huset. Nu när man liksom har fått in sina nya saker och ja, vi har börjat inreda lite grann och allt sånt där, då känns det så mycket mycket bättre för mig. Och när man börjar jag kan inte prata idag. När man börjar fylla upp sitt kylskåp med lite godis. När man börjar fylla upp sitt kylskåp och så här skafferi och allting i köket, alltså då känns det så mycket bättre. Så i nuläget så känns det
jättebra för mig. Jag är jättetaggad på nya skolan. Hej mami. Det var i alla fall min lilla USA Q&A. Oh, what a rhyme girl. En veckas boende i USA Q&A. Så jag hoppas att du fick svar på lite frågor. Jag vet att den här videon kanske blev lite kort, men det om den blev kort, jag har inte redigerat den, så är det för att jag har ju inte riktigt bott här så länge, så att jag kan inte svara på så mycket frågor tyvärr. Men jag hoppas att ni gillar den ändå. Vi syns i nästa. Honeys, glöm inte att alltid vara dig själv. Klä dig och uttryck dig som du vill. You are you, honey, and own yourself. Och vi ses i nästa video, vänner. Hej då! I got the eye of the tiger. Jag kan inte prata.